Tjabba, tjena, hallå alla barn och alla vuxna som lyssnar. Hur har ni haft det idag? Jag heter Tobias och jag har haft en väldigt bra dag. Men nu blir den ju ännu bättre när jag får göra en podd med dig, Niklas. Hur står det till med dig idag? Ja, hej allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt av Magiska godnattsagor. Jag har också haft en bra dag och jag är också taggad för nya kunskaper och nya sagor. Jag tycker att vi gör så att vi kikar läget med Aida också. Jag sätter igång henne. Hej alla små bananer. Vet ni hur det låter när pengar knackar på dörren? Nej, det vet vi nog inte. Bank, bank, bank. Jag vet inte riktigt med alla de här Göteborgsvitsarna, Aida. Jag tycker de är lite roliga. Men idag ska vi jämna ut lite. Så dagens fakta kommer handla om en annan svensk stad. Nämligen Stockholm. Ja, vad roligt. Vi gillar Stockholm. Jag har faktiskt förberett en liten överraskning. Om ni hämtar gästlådan så har jag lagt en gäst där. Oj, vad spännande. Jag rullar in den här. Då ska vi se. Jag öppnar här då. Wow, Sanna Bråding. Välkommen hit, Sanna. Nej, men tack så mycket. Det kan vi inte alla som vet vem du är, så vi tänkte köra en kort presentation. Sanna har jobbat både med teater, radio, tv-serier, filmer, reklam och som programledare. Hon har dessutom gjort sina egna smycken och skrivit en kokbok med vegansk mat. Alltså, vad mycket grejer du har hunnit med, Sanna. Ja, det har blivit en del. Jag kan liksom aldrig stanna upp och bestämma mig. Jag vill bara skapa hela tiden. Det är det som driver mig. Jag har alltid gjort. Du var ju en jättestor idol för oss när vi var små. Du spelade bland annat en tjej som heter Tanja i en tv-serie som heter Tre kronor. Mm, ja. Jobbar du fortfarande som skådespelerska eller vad har du för dig nu? Ibland gör jag det. Jag gjorde en lång film 2 år sedan tror jag. Snälla kriminella heter den. Och sen dubbar jag en hel del film, alltså tecknad film som säkert många av er som lyssnar har hört min röst i. Men annars gör jag lite allt möjligt. Alltså jag är själv med mina 2 barn som är 6 och 8 år. Och jag har anpassat väldigt mycket så att det ska funka för vårat liv. Så jag vet inte riktigt. Jag gör allt möjligt. Alltså jag skriver manus till tv och jag skriver böcker. Och jag föreläser en hel del. Och sen håller jag en del kurser i hur vi ska leva och ta hand om oss. Och lyssna in våra kroppar bättre så att vi mår bra. Så att lite allt möjligt. Jag blir ju helt svettig sen när vi pratar om allt för mycket du gör. Men det är ju helt fantastiskt. Men vi vet ju att du bor i Stockholm som är ju Sveriges huvudstad. Ja. Vi undrar lite, hur är det att bo i Stockholm? Ja, alltså jag är född och uppvuxen här. Jag har alltid bott i Stockholm. Däremot älskar jag Göteborg, jag älskar Malmö, jag älskar så många. Jag jobbar så mycket runt om i Sverige och tycker alltså hela Sverige har så otroligt fina städer. Men jag trivs ju väldigt bra här. Och jag bor på Södermalm som en del av Stockholm nere vid vattnet. Så att det är båtar utanför där bor och sånt. Och det gillar jag. Vad härligt. Vi tänkte fråga dig om det är okej att du får presentera dagens fakta. Känns det kul? Ja, jättegärna. Och då tänkte vi att dagens fakta blir om Stockholm. Yay! Då kommer 5 fakta om Stockholm. Stockholm består av 14 öar. Och det gör det till en unik och vacker stad med många broar och vatten att utforska. Staden är för gammal. Den grundades 1252 som en fiskeby. Alltså det är alltså 771 år sedan. I Stockholm kan du besöka Vasamuseet och där kan du se ett stort gammalt fartyg som sjönk i hamnen för många år sedan. Nu har skeppet byggts upp igen och är en av de mest populära attraktionerna i stan. Jag kan säga att jag och mina barn har varit där flera gånger och älskar det. Stockholm är faktiskt Nordens största stad. Stockholms tunnelbana är känd för sin konst. Tunnelbanan kallas världens längsta konstgalleri. Och de flesta stationer i stadens tunnelbana har väggmålningar och skulpturer och andra fina konstinstallationer. 150 konstnärer har deltagit i det här projektet. Ja, vad häftigt. Tack Sanna. Kul att lära sig lite om Stockholm tycker jag. Jag tycker faktiskt att jag borde ta en trip dit snart, Robbe. Ja, länge sedan. Vi får göra det. Innan vi läser kvällens saga så ska vi faktiskt göra en sak till Sanna. Det är ett litet moment som vi alltid gör med våra gäster. Och vi kallar det för pest eller kolera. Och då är det så att du kommer få 2 dåliga alternativ av oss. Och du är tvungen att välja ett av dem. Är du redo?
Ja, jag är rädd. Jag får alltså en ångest av det här, för jag tänker, jag lever mig in så mycket sånt här. Ja, okej. Okay. Mm. Då är det ju så här, Sanna, att du har ju släppt en vegansk kokbok. Mm. Hur många recept är det ungefär i den boken? 55. 55 recept. Då kommer dagens pest eller kolera fråga. Pest eller kolera? Du får i resten av ditt liv bara äta recept ur din egna veganska bok, eller så får du aldrig mer äta något ur din veganska kokbok, men du får äta all annan mat. Ja, men då väljer jag att äta ur min kokbok, för jag har ändå samlat mina favoritrecept där, som vi ofta återkommer till att äta, så då tar jag den. Det tycker jag låter som ett jättebra alternativ. Det är ju väldigt god mat i den boken. Ja, veganboken är min lilla bebis, så att, absolut, vill man lära sig laga bra vegansk mat och lära sig mycket så här, grundfakta kring det, så att, kan jag varmt rekommendera det. Tack Sanna för att du ville komma och hälsa på oss. Men innan du ska få gå och lägga dig så har vi ju ett väldigt viktigt uppdrag till dig. Det är ju så att vi skulle vilja be dig att läsa kvällens saga för lyssnarna. Ja, men jättegärna. Vad bra, då tänker jag att vi ska kika på vad dagens önskemål är. Ja, idag så tänkte jag faktiskt att vi ska försöka få in två önskningar i samma saga. Först ut är Hedvig som är 10 år och bor i Göteborg. Och hon skriver så här till oss. Jag skulle vilja höra en saga om en gris som blir vän med människa. Och den andra önskningen till sagan, det är från 5-åriga William som är från Nol. Han skriver att han vill ha en saga om en bondgård och att alla djur som bor där helt plötsligt försvinner. Spännande. Då tycker jag att vi kollar med Aida om hon kan hjälpa oss att fixa en saga med allt det här. Hej Aida! Kan du skriva ihop en saga om en bondgård där alla djur försvinner? Det ska också vara med en gris som vill bli kompis med en människa. Vilken bra saga som William och Hedvig ville ha. Det är klart jag vill skriva ihop den. Här kommer dagens saga. Då var det äntligen dags för lite godnattsaga. Här kommer kvällens saga, Mysteriet på bondgården. Det var en gång en gård som låg inbäddad i de böljande kullarna på landsbygden. Gården var hemvist för en mängd olika djur. Vart och ett med sin egen unika personlighet och syfte. Det fanns kor, hästar, får, getter, höns, ankor och till och med en vänlig ladugårdskatt. Men det mest unika djuret på gården var en gris som hette Tryn. Tryn var en nyfiken gris som älskade att utforska gården och att få nya vänner. Han vandrade ofta iväg på egen hand, men han såg alltid till att återvända till grisstallet före solnedgången. En dag vaknade Tryn upp och upptäckte att alla hans vänner på gården var borta. Korna, hästarna, fåren, getterna, hönorna och ankorna var alla spårlöst försvunna. Tryn var förvirrad och orolig. Han visste att något var fel och han var tvungen att ta reda på vad som hade hänt med hans vänner. Han bestämde sig för att leta upp bonden som han visste skulle kunna hjälpa honom. När Tryn kom fram till bondens hus fann han bonden som satt på sin veranda och drack en kopp kaffe. Bonden blev förvånad över att se Tryn helt ensam och frågade honom vad alla de andra djuren var. Tryn förklarade att de saknades och bonden insåg att de måste agera snabbt. Bonden och Tryn gav sig ut för att söka igenom hela gården och leta efter ledtrådar som kunde leda dem till de försvunna djuren. De kollade ladan, fälten, betesmarkerna och till och med den närliggande skogen. Men de hittade inga djur någonstans. När solen började gå ner kände sig bonden och Tryn besegrade. De hade sökt igenom hela gården och inte hittat något spår av de försvunna djuren. Precis när de var på väg att ge upp fick Tryn en idé. Vi kanske ska fråga ladugårdskatten, föreslog han. Han smyger alltid runt och kanske har sett något. Bonden tyckte att det var en bra idé och kallade på ladugårdskatten. Katten slank ut ur skuggorna och närmade sig bonden och Tryn.
Har du sett något konstigt idag? Frågade bonden katten. Katten tänkte en stund och svarade sen. Jag såg en grupp konstiga män komma in på gården tidigt i morse. De bar på stora väskor och såg mycket misstänksamma ut. Bonden och Tryn utbytte oroliga blickar. De förstod att det här var en ledtråd som de inte kunde bortse ifrån. De frågade katten om han hade sett vart männen tog vägen, men katten visste inte. Bonden och Tryn gav sig iväg för att följa kattens ledtråd och leta efter några tecken på de konstiga männen. När de gick längs grusvägen hörde de ett svagt ljud som kom bakom en närliggande kulle. De följde ljudet och befann sig snart i kanten av en stor glänta. I mitten av gläntan fanns alla de försvunna gårdsdjuren ihopkurade och livrädda. Bredvid dem stod samma grupp av konstiga män som ladugårdskatten hade sett tidigare. Männen grälade med varandra och det var tydligt att de höll på med något fuffens. Bonden och Tryn visste att de var tvungna att agera snabbt. De formulerade snabbt en plan och satte igång. Bonden distraherade männen medan Tryn smög sig upp bakom dem och började gnaga på deras väskor. Väskorna var fulla av stulna jordbruksvaror, bland annat grönsaker, frukt och till och med några värdefulla verktyg. Männen blev tagna på sängen och flydde snabbt från platsen och lämnade kvar sina väskor med stöldgods. Bonden och Tryn lyckades återförena alla de försvunna djuren och föra dem säkert hem till bondgården. Nästa dag höll bonden en speciell fest för att fira den lyckade räddningen av de försvunna djuren. Tryn var hedersgäst och alla de andra djuren tackade honom för hans mod och snabba tänkande. Efter festen kallade bonden in Tryn och gav honom en speciell present. Det var ett glänsande nytt halsband med en klocka på. Tryn blev överlycklig och tackade bonden för hans vänlighet. Från och med den dagen var Tryn och de andra djuren på gården mer vaksamma när det gällde deras säkerhet och trygghet. De arbetade tillsammans som ett team för att hålla gården säker och skyddad från alla potentiella faror. Tryn blev en sann hjälte på gården, älskad av alla andra djur för sitt mod och sin modighet. Han var inte längre bara en nyfiken gris, utan en pålitlig vän för alla som bodde på gården. Tack William och Hedvig för idén till kvällens saga. Och tack så jättemycket Sanna för att du var med och läste och att du ville gästa Magiska godnattsagor. Ja, men tack att jag fick komma och läsa den. Och det är härligt med sagor med glada slut. Så fint att alla djuren kom tillbaka och att Tryn fick bli den där hjälten på gården. Ja, visst var det en fin avslutning. Och ni vet väl att ni kan spela in eller skriva era egna godnattsagor-idéer till oss. Be en vuxen att hjälpa er att surfa in på vår hemsida www.magiskagonattsagor.se. Nu allesammans så har klockan blivit supermycket här. Tack för att ni har lyssnat. Hoppas vi hörs igen imorgon. God natt. Sov gott.